När solen väl är framme ska man vara ute. Och laga mat utomhus är ett nöje. Oavsett om du är hemma, kampar eller bjuder upp till grillfest. Grillning handlar inte bara om att lägga en enkel köttbit på en grill, utan så mycket mer. Och det tänker vi anamma genom att göra 5 riktigt bra grillrecept. Sommaren i Sverige är inte den bästa, så när solen väl skiner så borde vi ta vara på det så mycket vi kan. Vi kommer visa en handfull av recept som är perfekta för matlagning utomhus. Så fram i grillen, kolet, matbordet och grilltängerna. För nu inleder vi grillsäsongen. Nu är jag här igen, vilse i min egen trädgård. Och jag ska grilla en härlig grekisk anrättning idag, en fläskgyros. Och står man här i detta havet utav härliga örter igen. Och jag kommer använda mig av lite rosmarin och färsk oregano, för det tycker jag passar bäst till den här rätten. Och här har vi extremt trevlig rosmarin. Kommer ta en sån här kruka och det kommer verkligen att sätta smak på min gyros. Och här så kommer jag att plocka lite färsk oregano. Får se om jag får ta på en fin här. Kolla in den här. Wow. Magiskt. Nu glider vi till grillen och så får vi ihop en härlig anrättning här. Så häng med. Jag ska faktiskt börja med att syra lite rödlök. Det är ett väldigt smart sätt för att få bort den här fräna rödlökssmaken, den här råa löksmaken. Man kan antingen grilla det, eller som jag ska göra nu. Jag ska lägga lite pressad limejuice och lite salt och peppar. Och så hackar vi ner den här tunt bara. Se till att få bort roten bara först. Så. Så lägger vi det i en bunke. Pressa ner 2 limefrukter och se verkligen till att du får ut så mycket saft ni bara kan. Krydda upp med salt, peppar och blanda runt och låt den sedan stå och dra. Börjar vi på nästa grej då. Fläskkarrén här som vi ska grilla och sen vedugnsbaka. Nu kommer jag dra på lite havssalt på här. Peppar. Sprayar vi med olja. Lägger vi på det på grillen. Samma sak på andra sidan, rikligt med salt, peppar. Så sprayar vi lite olja på de här också. Och jag kommer ha lite gurka i min gyros. Som man alltid har. Tar vi bort kärnhuset. Snedskär vi lite sådär, enkelt. Lite mer intressant, det händer lite mer. Det blir lite mer liv. Bara skär bort här yttersta. Sen så drar vi ner. Kan vara ganska rustika bitar. Inte så jäkla fint. Skär ner såna här kuber. Kollar vi karén här. Det behövs lite mer tid på de här. Låter dem ligga en stund till. Jag hackar upp lite kalamata-oliver som jag också kommer i min grönsaksblandning. Den här är lite härlig färsk oregano här. Kommer rippla av lite här. Lägga på skärbrädan. Rullar vi ihop det till en boll här. Så hugger vi ner lite lättsamt så där. Så bara kör vi ner det bland grönsakerna. Och det kommer parfymera upp grönsakerna och ge den här medelhavssmaken. Här kommer jag dra i lite salt. Lite svartpeppar. Och det här får bara stå och dra, det är med. Bredvid rödlöken här. Här ser ni ett tydligt exempel på att ni kan göra massa grejer medan ni grillar köttet. För det tar lite tid. Som ni ser så hinner jag göra nästan alla tillbehör här medan det här står och grillar. Jag kommer fortsätta med den här yoghurten. I yoghurten har jag motsvarande en vitlöksklyfta, rikligt med citronjuice, svartpeppar och salt. Den här behöver inte smaka så överdrivet mycket, utan det ska mest vara som en svalkande kräm. Nu har du fått härlig färg. Perfekt.
kommer vi köra det lika länge på andra sidan. Nu har fläskkarén fått härlig färg. Nu tänker jag göra så här. Jag tar, lägger dem på pannan. Så bara drar vi lite rosmarin på. Kör vi lite oregano. Lite mer flingsalt. Lite olja. Kör vi in det här i vedugnen. Så där, nu är de här helt magiska. Nu låter vi de här ligga här. Så skär man i kött direkt när det har kommit ut från ugnen eller färdiggrillat, då kommer alla safter som är i köttet att rinna ut och köttet kommer bli skittort. Så att nu är vi nära. Nu ska vi bara fixa till de här pitabröden. Jag bara spraya med lite olja. Lite peppar. Lite flingsalt. Så går vi till min magiska vedugn här. Så bara dunkar vi in dem. Det kommer gå sjukt snabbt. Jag ska nästan, bara för att bevisa hur jäkla varm det här är. Ska vi titta här hur snabbt det går. Se vad det börjar redan ta färg tror jag. Och det som händer då, man måste ju värma pitabröden innan för att de liksom puffar upp lite och de är enklare att dela och fylla sen. Ja, nu börjar de här bli jäkligt varma. Spraya på andra sidan här också. Så bara kör vi dem i 30 sekunder till, sen kommer de bli kalas. Ja, perfekt. Nu har de puffat upp lite där. Kan vi bara lägga dem här så länge. Så delar vi bara ett granatäpple. Granatäpple är extremt vackert. Så tar jag alltid den delen på kniven. Så det bara banka ut kärnorna så här. Nu ska vi sätta ihop en gyros. Skär ner köttet i mindre bitar. Skär upp ett av bröden och fyll med den friska grönsaksblandningen och den syrade löken. Fyll på med köttet och glöm inte bort den goda dressingen. På med lite granatäpple för sötmans skull. Avsluta med att rippla över lite olivolja. Det här är en macka skänkt från ovan. Den är helt magisk. Och här snackar vi rustik matlagning med touch. Så kör hårt där hemma och lycka till med det här.